Min mamma var Inga Gill. Jag bara sköt på middagen. Nu tappar ni hakan, va? Hon var väldigt mycket. Mycket, mycket känsla. En väldigt känslomänniska var hon. Jag ska väl köra hem som vanligt, förstår jag. Ja, jag körde hit, du kör hem. Det är rättvist, ja. Det här är min gravallvarliga mamma. Så här tror jag hon såg ut, förstår du. Och hon växte upp som enda barnet på Söder. Jag tror att hon var ett relativt ensamt barn, faktiskt. Hon fick ju aldrig några syskon. Det saknar hon väldigt. När hon blev förbaskad på sina föräldrar, då rymde hon till sin mormor som bodde på Hökensgata. Ja, det var ju någon gång i mitten på 40-talet. Hon var med en sväng i Cullbergbaletten. En av de första Cullbergbaletterna, när Cullbergbaletten inte såg ut som den gör idag, kan jag säga. Utan det var mera lite mimiska uttryck så där. Det var inte alls den här ekvilibrismen som är idag. Det är 1949 när hon sålde brudkistan och drog till Frankrike. Och där dansade hon på Studio Vacquer ihop med Birgit Cullberg, som också var där och dansade. Inga stod längst bak och Birgit Cullberg stod längst fram. Det var ju lite så, vet du. I balettsalar är det nämligen en sån rangordning. Det räckte inte med att dansa, så att säga. Utan hon saknade ordet. Och då sökte hon till Willy Koblangs teaterskolor. Men hon släppte inte dansen riktigt, utan hon hade väl den också. Men att det var skådespelerska hon ville bli, det var ganska så klart för henne, tror jag. Du kan ta din olga och sticka ditt pepparnväxel. Hon heter Vanja, sa. Vanja eller Olga, det är väl samma. Det är sånt där stepprosnamn som ska bära till chalett och ryska stövlar. Det blir ett fullkomligt normalt äktenskap, det säger jag. Det blir ett äktenskap, alls så dum som han är. Hon träffade sin första man, Carl Olof Alm, väldigt ung. Och de träffades på Willy Koblangs teaterskola. Och då förlovade de sig. Och sedermera gifte de sig och fick ett barn, min syster Annika. Och skilde sig 1955 eller någonting i den här stället. Jag vet faktiskt inte, jag kommer inte ihåg. De skilde sig. Men i slutet av 50-talet gifte Inga om sig med Carl Arne Holmsten, Mys pappa. Det var ganska stor åldersskillnad mellan min mamma och pappa. När hon var 15 år, då var han 30 och en stor stjärna. Och han spelade på en teater i Stockholm. Och då stod hon utanför sceningången med block och penna och skulle få en autograf av den store Carl-Arne Holmsten. Och när Carl-Arne kommer ut ur sceningången så blev hon så fruktansvärt rädd som hon sprang därifrån. Så hon fick aldrig någon autograf. Lottan, tundan, ett år till. Jag tror att hon sörjde lite att inte få göra mer dramatisk teater, faktiskt. Ser du? Det är någon sorts jävla hotell, va? Är du, killen ska härifrån och det ska jag se till, ser du. Han passar inte här, inte här hos oss. Hon tyckte om att göra olika saker, det gör alla skådespelare. Så att det är inget unikt för henne. Hon kunde bli lite trött, tror jag, på bilden av sig själv som rolighetsminister. Trolla hoppsansson! Mamma var oerhört noga. Hon tog arbetet på ett sånt gravallvar, vill jag påstå. Hon lämnade aldrig något åt slumpen. Här står jag punk och fågelfri. Excuse me, Astrid Lindgren. En ny och flummig barnidol och ingen liten spunkklump. I örat hänger säkerhetsnål. Här kommer Pippi Punkström. Hon pratade ofta om det som matematik. Att få ihop sin rollkaraktär. Till tajmingen. Där kan skrattet ligga. Hon byggde sina rollfigurer på ett fascinerande sätt. Alldeles fel är det att Frank Andersson fick den där bragdmedaljen. Det skulle Feldina ha. Nej. Han har väl mycket värre saker att brottas med än en gammal bulgar. Yes. Hennes manus var ett virvar av överstrykningar. Pilar hit, pilar dit. Och så ny text. Ny text, ny text, ny text, ny text. Det där kan jag inte säga. Det måste ligga bra i munnen. Ändra orden, ändra formuleringar. Titta,
Nu är de i farten igen och psykaren. Vad då? Kommer ni i baddräkten till sommaren? Dags att ta hand om era mulliga lår. Har du någonsin hört något så oförskämt? Ju närmare premiär, ju mer nerver kom det. Och då kunde hon bli väldigt irriterad. Om det stojades för mycket. Du, vilka pundiga killar, va? Står där och gapar som två abborrar. Höpåsar. Riktiga fröpåsar. Titta hur det ser ut. Hör du inte? Jag har städat. Jaha, ja. Ja, rent är du inte. Men du har väl inte så stora kropp? Jag menar, det har man väl inte i dina kretsar? Hon fick ju chansen här i varuhuset att också mejsla ut den här rollkaraktären. Så att hon inte bara var en slagfärdig kvinna i charken, utan hon var också en liten svag och lite skör människa. Du är trött. Jag saknar henne oerhört. Hon var ingen särskilt sträng mamma. Hon var väldigt talbar mamma. Du behövde aldrig vara rädd att berätta någonting vad det än må vara för henne. Hon löste det. Vad säger du? Vad säger du? Ja, du får lova att vara väldigt, väldigt rädd om dem. Men de Tack. Blir väl jättesöta till din fina lurexdräkt, Silla. Jag talar med henne och undrar, vad skulle du tycka om det här? Hur skulle du ha gjort med det här? Och gud, vilken tur att du slipper uppleva det här. Ja, men sådana saker. Jag tänker på henne varje dag.